Hej på dig, hej. Fin verkstad du har här. Fin verkstad du har. Ja, tack. Hur länge har du hållit på här? I den här lokalen har jag varit sedan 1 september. Okej, okay. Så det är, ja, okej. Annars var jag i hantverksmagasinet i Arvika. Ja, hur länge, vad har du fått din utdannelse? Det har man lärt dig. En skola i Lerum. Oj, så, alltså, det har du hunnit. Ja, visst. Det går fint, ja. Då får du hålla din hand. Ja, jag kan inte. Vad håller du på med här på boet? Jag syns det är något skumgummi som ligger här. Ja, det är gammalt skumgummi. Som ja, det är inte bra. Fy fan, blir det sån? Blir det sån alltså? En laminofotölj. Det blir sån alltså? Ja, det blir skummet. Fy fan, det är styggt. Det är giftigt det, vet du. Det är giftigt. Det är, vad ska folk ha i stolen sin sen för? Det blir ett fårskinn i. Va? Det kommer att bli klädd i fårskinn. Ja, ska, fårskinn ja. Ja, sån ja, det var bättre. Ja, det var inte bra. Det är sån det blir alltså. Det vill säga folk som har sån hemma, de ligger dåliga alltså. Det, blir... det är giftigt, ja. Och det trillar ju ner på golvet. Får se på framsidan och så ut det. Så visst fan, det må vi beskriva till folk som kan de göra en till hemsa här. Det drus ut här. Fy fan, här. Har du sett så jävla? Det ska bort. Det blir bra. Vad heter materialet där? Vad heter materialet? Det är skumgummi. Ja, fy fan. Det är sån det blir skumgummi-mördra så det. Ja. Ha, så ligger folk på. Till slut blir det. Tackar fan för att du blir sjuka. Det är det jag har fått igen i regeringen, alltså, i parlamentet i Brussel. Jag har fått bort det där. Jag har fått bort det där, skjön. Där ser du. Det må du få bort, alltså. Sätt nog så jävligt. Och det ligger folk och sover på. Det ska bort. Plast, det är plast, gäller all plast i, plast i, all plast, plastmaterial. Ja, det beror på hur gammalt det blir då. Ja, det blir sån alltså. När det blir riktigt gammalt. Fy fan, det har gått att du visste det då. Det då avskräcker folk, men kan inte ha plast. Du kör ner fått förbud genom EU, förstår du, parlamentet. Att det ska, men det ska ta 5 år. Har jag så galningen. Det måste tas med en gång ju. Ja. Det där ska fisken dö selvfølgelig. De spiser pulver. Det blir ju sån i havet, visst i helvete vad gott du visste med det. Fy fan, har sett något så jävligt. Jag har skrivit till parlamentet i Brussel och fått i ordning att det ska, all plast ska försvinna. Men så har det ska gå 5 år, för de tänker bara avbestämma sig. Vad gör du här på maskin förresten? Syr du allt möjligt? Symaskin. Jag ser en specialmaskin där. Ja, det är en industrisymaskin. Ja, det är de fin du. Herregud. Jag syr tjocka material för det var. Oj, du kan sy kläder du, allt möjligt. Du kan sy mycket kläder. Nej, nej, men du kan sy kläder, säger jag. Ja, jag syr ju till möblerna. Ja, ja. Ja. Jag har 2 symaskiner hemma i sykläder, jag syr till mig själv. Men det är fantastiskt det här nu. Det är fantastiskt. Vad är det för sällskammar, Kari? Nej, nej. De ska ha. Jag har ett dig. Ja, gör den som du vinner. Vad heter du, sa du? Vad heter du? Vad heter du? Va? Helena. Vad heter affären här? Linnehaget. Linnehaget, ja. Men då säger många tack så länge det här, men vi har fått dock upplysningen av. Det är det bästa upplysningen jag har fått på länge. Så här nog blir han nog. Eller håll, håll på det, han kommer inte till lika. Han får dit, han kommer inte upp. Nej. Han kan. Bestämmer hundval på det här så. Då säger många tack, du kan se på YouTube sen. Ja, tack så mycket. Då säger du Samson Musikshow i ett ord. Samson Musikshow i en mening. Vad säger du? Samson Musikshow. Ska jag säga det? Ja, skriv det. Samsung Musikshow. Ja, jag tror en mening. Inte sån Samsung Musikshow. Ja. Det var inte med riktigt än. Nej. Jag kommer tillbaka sen. Du, Hugo, du stannar här. Du stannar här. Ja, du ska inte komma med nu. Du ser på YouTube, där är 2600 filmer för Arvika. Oj. Du kan inte missa det. Ja, men det får jag kunna titta på. Ja, ja. Men så lycka till med solen här, för det var nog svineri där. Ja. Så kan vi inte ha. Nej, så går det inte. Vi måste skrämma bort hela Sverige. Folket, det kan inte ha sån svineri hemma. Det kan inte ha, okej, okay, folket. Jag snackar till mig själv nu.